En fjäril med vingar av siden bygger bo inuti mig. Utan att förstå har jag längtat. Hon ska svara på min fråga. Musikerna spelar melodier jag glömt. Hon bjuder upp för mig in mellan sina läppar, där allt är någonting. 365 fönster i skyskrapan slås samtidigt upp. De nio feerna sträcker på halsarna. I honungssollandet mjuknar jag till oigenkännlighet. Utan hänsyn lämnar jag alla sjuåriga monument, levande och döda. Jag är inte fantastisk. Jag är liten, framåtböjd, hukande inför min ynklighet. Sanningen skär mina hälsenor. Hjärtat lämnar sin rätta plats. Höstlövslikt blåser det runt i utkanten av mina gränser. Inte för att det spelar någon roll. Men det kunde ju vara på sin plats att säga tack. Tack för utsikten. Den är otroligt lyhörd. Nästan så jag kvävs. Tack för alla banderoller du envisas med att stoppa i min brevlåda. Tack för alla bokmärken du inte vill byta med mig. Det känns vemodigt, knastret från dina stenkakor. Tåget jag väntar på kommer inte. De andra människorna lämnar perrongen, sakta, värdigt. Breder de ut sina lakan i väntrummen. I vaggande vitt. Jag tar snabbt fram dragspelet. Det läcker, det tjuter, det väsnas. Jag gråter. Gråten hörs i högtalarna. Jag känner inte igen den. Fåglarna tystnar. Slutar att bygga bon. Flyger söderut. Fastnar i mina nät av ondska. Kryllande av vita larver. Genom stanken hör jag loket. Frusen och kall går jag längs tomma gator. Alla fönster förspikade med kors. Dörrarna är gapande svarta hål. Bara sopor finns kvar. Fåglar och råttor sprider ut innehållet. Det ser oaptitligt ut. En kråka landar på min axel. Jag viftar bort henne. Men hon är för snabb. Hackar bort min högra arm. Den landar mjukt i en oljepöl. Min armbåge skriker. Samtidigt har mina fuktiga handskar stelnat i kölden. Det gör ont. Måste röra fingrarna, få igång lädret.
Fingrarna ber om nåd, händerna hjälper ensamheten. Vidare, vidare, stanna inte upp. Då ramlar du ner på knä. Den svarta kråkan kommer och ser ditt vita nackkött. Och ser ditt vita nackkött. Du hörs inte mer. Bara råttornas plaskande. Bara kråkornas slag. Till alla jag känner. Till min familj. Till mina barn. Låt mig vara i fred. Rör mig inte. Be mig inte om hjälp. Låna inte pengar av mig. Kom inte och ät middag. Fira inte jul. Ge mig inga presenter. Ni ljuger bara. Be mig inte om råd. Stryk mig ur din telefonbok. Delita min mailadress. Jag är inte din pappa. Jag är inte din man. Glöm att du träffar mig. Jag finns inte. Jag har aldrig funnits. Jag kommer aldrig att finnas. Människor rider runt på sina vilda hästar. Cirkusen är i full gång. Sågspånen yr. Den itusågande damen sväljer den stora elden. Akrobaterna jonglerar med socialsekreterare. Köttbullar hoppar strömhopp genom alla återfall. Tigerdomptören delar ut dagens recept. Regnet faller in genom revan i taket. Plötsligt blir allt lugnt. Ett blödande hjärta börjar gnolla, en kärlekssång. I bänkarna äter alla sjölejon popcorn. Slå inte mig. Krök inte ett hål på min gässa. Låt mina små fingrar vara okrossbara. Låt mina bara knän ramla från den stora sommarcykeln. Låt mig riva av sårskorporna som är stela.